Då ska vi titta och se när beloppet har fördubblats. Om det är 5000 från början så i frågan är frågan när det är 10 000. Då kan vi dra en linje här, en horisontell linje till dess jag skär kurvan. Och så går jag neråt och ser att skärningen sker efter 20 år. Så svar här. Efter 20 år har beloppet fördubblats.